Potensfunktioner har vi pratat om. Och här kommer polynomfunktioner. Ska vi se vad det är för någonting då. Ett polynom, det är när vi har flera stycken potensfunktioner i ett. Om vi har till exempel den här, x2 plus 2x minus 3. Y är lika med x2 plus 2x minus 3. Det är ju, här har vi en potensfunktion. Va? Men om vi sätter ihop de här, ett helt gäng, så här växer upp till 1, här växer upp till 0, så får vi en polynomfunktion. Så här är en polynom. Polynom. Och man kan ju ha lite allt möjligt. Man ser här också att det är en 2a. Då är det en andra grads. Andra grads polynom. Hade vi haft efter x upp till 3 någonting, eller x upp till 4 eller så vidare, då blir vi x upp till 4 fjärde grads polynom. Och så vidare, och så vidare. Ja, och jag tänkte vi skulle leka lite grann med den här. Det här har vi faktiskt gjort i förra kursen också. Men vi tar och tittar på den här. Om vi vill veta hur den här ser ut, så kan man titta här framför den här tvåan. Andra grads polynomet här. Om det är ett plus framför, då får man en glad mun. Och är det ett minus framför, så får man en ledsen mun. Så ser de ut. Om man skulle titta lite grann på hur den här ser ut, x och y här. Så kommer den här ungefär att se ut lite sådär. Ungefär. Och då har man ju en hel del olika saker här. Här längst ner, eftersom det är ett plus framför, hade vi från början i alla fall, så hade vi en glad mun. Av en glad mun så har vi här en minimipunkt. Minimipunkten där. Lägsta värdet som den här kurvan har. I alla fall här i närheten. Och eftersom det är andra grader så är det absolut den minsta värdet. Och minimipunkt eller maximipunkt, ifall det skulle vara sån här, ledsen mun, det kallas för extremvärden. Så där är ett extremvärde hittar vi här. Och då kan man fundera så här, hur får jag reda på det här extremvärdet? Vad är x och y här? Jo, då löser man helt enkelt bara den här lilla andra graden, och den kan vi, eller hur? TQ-formen. Kan vi från för. Vi vet att y är lika med x kvadrat plus 2x minus 3. Det är faktiskt samma sak som y är lika med. Så tar man den där, delar den på 2 och byter tecken. Plus minus. Sen kan man ta det här och sen spelar det ingen roll om det är minus eller plus. Vi ska i alla fall ta det i kvadrat. Och så byter man tecken på den där i minus, vi är plus. På det här sättet. Så löser vi den här. Y är lika med, det blir minus 1 plus minus. Och det blir 1 i kvadrat, det är 1 plus 3, det är 4. Och sen så blir y är lika med minus 1 plus minus roten av 4 är 2. Och sen ska det vara x här förstås. X. Och x är då lika med x1 är då lika med minus 1 plus 2. Det är lika med 1. Och x2 är lika med minus 1 minus 2. Det är lika med minus 3. Okej. Okay. Där har vi löst den. TQ-formen. Vad har vi då fått fram här? Jo, vi har fått fram faktiskt en hel del. Vi har fått fram minimipunkten, delvis. Minimipunkten är den siffra som vi har här. Minus 1. X är minus 1. Så det där kan jag säga på en gång att det är minus 1 i x-värdet. Så x är lika med minus 1. Hur får jag reda på y-värdet här? Hur får jag reda på vad y blir? Vad blir det? Jo, jag sätter helt enkelt in minus 1 i den funktionen som vi har här. Så om vi sätter det då, så får y är lika med minus 1 i kvadrat plus 2 gånger minus 1 minus 3. Minus 1 i kvadrat, det blir ju faktiskt ett positivt tal. 1 plus, det där blir minus va? 1 minus 2 minus 3. Vi har minus 5 där, så det blir minus 4. Så det är minus 4 på y-axeln. Så extrempunkten, den minimipunkten i det här fallet, är minus 1 minus 4. Bra va? Vad har vi fått reda på mer här då? Kolla här, det här och den här, den där blir 1 och den där blir minus 3. Det är faktiskt nollställena. Nollställena. Där är minus 3 och där är 1. Så nollställena här, den och den. Det är
helt enkelt att y-värdet är 0. Så man kan sätta in 0 är lika med. Och så får man reda på vad det där blir. Men vi har ju räknat ut det här genom att ta tekerformen. Så får vi fram nollställena. Eftersom vi kan ha andra, vi kan ha en tredje gradare här. Då kommer vi få högst 3 nollställen. Och en fjärde gradare kommer få högst 4 nollställen och så vidare och så vidare. Den här skulle kunna se ut på något annat sätt. Vi skulle kunna ha... Om vi inte tar den här funktionen utan vi hade någon annan funktion. En annan andra gradare. Så skulle vi kunna ha 3 olika fall. Den här. 2 nollställen. Ett annat fall. Inget. Nollställe. Och det tredje fallet. Skulle kunna vara. Det tangerar y lika med 0 där. Då har vi 1 nollställe. Samma sak med en tredje gradare. Den kan ha inget. 1, 2 och 3 nollställen. En fjärde gradare kan ha inget. 1, 2 eller 3 eller 4 nollställen och så vidare.